Hej, jag heter Edvin Ryding och jag spelar prins Wilhelm. Och jag heter Omar Rudberg och jag spelar Simon i nya Netflix-serien Young Royals. Och idag så ska vi se hur bra vi känner varandra egentligen. Ni är verkligen livet. Let's go. Tre, två, ett. Tre, två, ett. Va? Tre, två, ett. Okej. Tre, två, ett. Yes! Tre, två, ett. Tre, två, ett. Nej! Tre, två, ett. Tre, två, ett. Allt latinamerikanskt, erkänt. Det är typ sant! Två, ett. Åh, oh, vad gulligt. Jag råkar se innan. Tre, två, ett. Ja. Okay, tre, två, ett. Tre, två, ett. Åh, fint! Åh, ändå. Jävlar! Tre, två, ett. Tre, två, ett. Ja. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Jag tycker att det är ganska uppenbart att vi är bästa vänner. Mm. Och glöm inte att kolla på Young Royals. Den är ute på Netflix nu. See ya! Ha det bra. Nu ska du lämna nästa. Nej!